Hur känns det här? Ah, det känns riktigt sjukt alltså. Riktigt sjukt. Så jävla skönt. Var det någon press innan? Det var ju var uppladdat för fest. Ja, jo, det kändes från första början faktiskt. Det här, vi kan inte misslyckas med det här. Det var så ett jävla liv på läktaren redan innan matchen. Och, ja, vi kunde inte missa. Och ni gör det första viktiga målet och inblandat som vanligt. Ja, det var skönt. Vi behövde det. Och vi vet att vi växer när vi får mål och det tycker jag vi gjorde också i första halvlek. Och sen spelar vi av på ett jävligt bra sätt. Alltså. Hur ska du fira det här? Ja, det ska jag fira länge. Jag vet inte hur. Men... Börja fira med vän. Ja, tack. Hamad, Jimmanon. Första avgörande målet. Eller avgörande var det första målet. Ja, riktigt det? Skönt, riktigt skönt. Du är strålande idag. Ja, det gick bra faktiskt. Det kändes bra. Det var sista matchen. Det var bara att gå ut och köra. Det är då man är bäst. Ja, exakt. Du såg avslappnad ut. Var du inte nervös? Jo, innan, men inte när matchen sätter igång. Så det är lugnt. Vad säger du om fansen? Otroliga. Det är bara att kolla runt alltså. Det är de bästa i Sverige. Du såg och flinade under uppladdningen eller precis när de spelar låten och de kör sitt fantastiska tifo. Du stod bara och flinade. Ja, alltså det är helt underbart. Man kan inte göra så mycket mer. Hur tänker du fira det här? Nej, vi kommer fira tillsammans med laget så det kommer bli riktigt skönt. Den dummaste frågan. Hur känns det här? Underbart, underbart. Totalt... En lättnad samtidigt som det är så sjukt mycket glädje. Så för att hålla nollan är avgörande? Ja, nej, det var skönt. Vi gjorde två i första och så det är alltid skönt att få hålla nollan, absolut. Nu är hyfsat stöd? Ja, det är sjukt. Det är helt sjukt. Det är grymt. Hur firar man ett SM-guld? Kom och titta. Du får komma och titta efter matchen. Ja, men gå och fira. Det står hoppas grymt där borta. Ja, SM-guldet bärgat. Det var väl lätt? Ja, lätt kan jag inte säga. Det har varit långt jobb och väldigt hårt jobb. Hur stolt är du nu när man får stå här och bli hyllad? Ja, jag är jättestolt. Väldigt stolt över spelarna att de har klarat av den pressen som de har gjort. För att det har inte varit lätt, men vi har gjort det på ett väldigt bra sätt tycker jag. De såg inte ens nervös ut. Hamad verkar inte bry sig allt på vänsterkanten. Ja, det är klart att... Vi har pratat mycket om det, men det fanns lite nervositet i det, men vi klarar av det ändå på ett bra sätt. Förlösande var 1-0. Ja, det är jätteviktigt i sån här match att man får en bra start och framförallt ett mål. Hur mycket ser du fram emot att få lyfta pokalen nu och sluta prata med mig? Ja, det gör jag. Det är inte så jättenoga att lyfta pokalen, det tycker jag spelarna ska göra. Du kanske får känna på det? Ja, jag ska få känna på det. Hur firar ni det här? Ja, lite champagne och lång kväll.